Wagwan! Wagwan, alle brorsar, hoppas allting är bra med er. Den 20 i fjärde kommer jag och DJ Brinkenstjärna ner till Karlskrona stad och kör en ordentlig jävla party mode där för er. Så jag hoppas ni kommer. Kommer även premiera med nya singel som heter Amelia. Här har ni ett litet smakprov. Boy! Amelia, bara vara din. Ska du veta, stå där vid din dörr. Känns som aldrig förr, men våga din.